välkommen. Nu har vi gjort den här. Nu är vi ute och fiska helt plötsligt. Ut på Siljan här och prova lite, se om vi får något. Så vi får se. Vi hörs när vi har kommit till stället. Så vi säger så. Ja, nu så ska vi försöka trassla upp ekolodet så vi, vad heter det, se om det finns någon fisk här. Men som sagt, ni ser, vi är ute på Siljan. Hur fint som helst, vilken jäkla fin kväll, Viktor. Oja, det var riktigt fint. Ja, helt vindstilla på sjön. Ser ni, helt vindstilla. Hur fint som helst. Kolla solnedgången. Jäkla vad tjusigt. Så nu hoppas jag att vi får se vad vi får, någon fisk eller inte. Vi ligger helt stilla, vi driver inte ens. Så nu ska jag försöka få igång lite fiskegrejer här. Får ju ställa ordning lite. Se om det funkar då. Men vi syns. Ekolodet. Dra in ekolodet. Vad har vi det nu då? Är det på den där sidan? Vi ska inte trassla in det i propellen. Nej. Det vill vi inte. Då blir det jobbigt. Viktor, du får lov att ta bort gräset på spinnaren. Du måste ta bort den. Ja. Annars så får du ingen fisk. Om man får någon här. Men ja, vi vet att det finns fisk på ekolodet. Men det är inte mycket fisk. Men som sagt, vi kör vidare. Fick han ingen fisk denna gång? Nej. Kör vi vidare. Japp. Sådär då. Har det trasslat till? Det är ju typiskt. Har du hittat någonting som du kan använda så att det är lite tyngd på? Ja. Prova kanske. Nu provar det ena första stället och det var inte så bra där. Det var lite fisk där. Men fick ingen napp eller någonting. Så nu åker vi en bil lite längre bit ut i sjön här. Eller Siljan eller Furviken eller vad det är som man kallar det för. Så sen har vi solen. Och ni där ser hur fint solen är där. Och det börjar bli lite kyligare nu ute, eller hur Viktor? Ja. Så vi blir väl inte så länge till, tror jag inte. Men vi får väl se helt enkelt vad som händer när vi kommer fram. Så syns vi då! Men som sagt, det syns inte någon fisk här. Där uppe är metrarna djupt där. Här hur botten ser ut. Här är ganska mycket, vad heter, sten och sånt. Det är olika nivåer på botten. Och sen
kommer det, när det kommer fisk då piper den. Då ser man hur djup den är på. Men som det ser ut nu så är det helt dött med fiskar. Men vi provar att kasta lite och se om vi hittar någonting. Så vi säger så. Om vi får någonting här eller?